Vem finns med mig här? Vad heter du? Finns det med mig här nere? Utom jag. Jag står på silverbrickan. Kan ni säga ert namn? Ja, säg båda två då. Ja, det är bådas namn. Hur många spöken finns det på Kronobergs slott? Anda. Hur många? Upprepa hur många det var. Finns det någon i trappan här framför mig? Någon går i trappan ner mot mig. Kan
Jag sa det, ja. Vilken är det där fansigt? Ja, det är dumt sagt. Hello.
Nej. Då avslutar vi här. Tackar så mycket för att ni kom.